Vi är skjuta. Har vi någon kvar? Ja. Tack. Ja, men jag försöker komma på var fan du ligger. Jag är uppe nu. Jag är uppe. Ja. Det var någon som fick upp mig. Andra dörren, två. En Liberator en kvar. Han är död. Gött. Granat. Då blev jag skjuten. Ett mirakel. Han är dörren. Granat. Han minerat västra dörren. Akta, mina, jämte dig vassor, precis till vänster om dig. Tjugo sekunder kvar. Sandro, precis utan tank. Jag blev utskjuten, jag blev ihjälskjuten utanför. 10. Fuck, jag är död. Lightningen fixad. Jag var nere. Ah, finns ingen som... I'm on an enemy gunship. Skulle du dra ner en beacon, sa du Emil? Fortsätter vi pusha Howling Pass eller? I don't think so, yes. Marcus, we deploy a warp gate. The Liberator. Oh yes. Ja, jag gillar det, Jenny. Ska ni ha en tail gunner eller? Om du vill haka på. Eller en medic på fronten eller? Jag har inga problem med att flytta emellan. Nej. Och så förbannat engineer tone. Hur fanns det en sand? Nej, fast det fanns det inte. Inte nu längre. Jag pajade den turreten där vid, men så ja, engineer tone, alltid lika roligt. Okej, de har taggat mig. De har taggat mig, bara så du vet, Emil. Granat. Bra jobbat. Är ni i granatrummet igen? Där var mina i alla fall. Ja, det finns en fjantig sån där. Är det någon som tar den? Ja, jag gör det. Ingen annan satt igång så. Precis. Jag går ner för att du ska få så bra lägsamhet. Så ta lugnt bara, ta lugnt. Han. Det var mina där, ja. Ja, jag märkte det. Sorry. Nej, gör inget. Nu blev han lite ledsen. Nej, det var bara Max, det är lugnt. Okej. Hur glad är du nu, Henning? Jag älskar dig. Passar den för hans sajt här. Okej. Då ska vi se, vad har vi våra köra på? Där, ja. Ner vid A, eller? Skölden. Släng han en mina där. Okej. Vänta, vi har tankar ner. Nej, ja, snyggt. Jag tror vi håller på att... Infiltrator bakom oss. Han drog en. Skadad. Ja visst, ja, ja. Där åkte den ner. Ska vi se, vad har vi mer? Oh, där har vi en lightning. Okej. Okay. Jag ska bara lägga om mig så... Ja, för jag ser den. Ta ner den, han är precis vid... Där de är, vid utgången. Vid utgången till...
Rakt ner, ner, lite till höger. Lite till höger. Ja, vänta, jag klipper Sandra en fest då. Ja, nej, fast... jag lite. Ah, fan. Kom en droppod på er nu. Nej. Oops. Ja, jag bara, vänta, det där får inte hända. Det där får bara inte hända, all right? Nej, det är inte okej. Det där är inte okej. Jag har märkt det. All right, hopp. Well, you're not getting suppressing fire because we got killed by our own. Because fuck you, that's right. Oh well, shit happens. Indeed. 14 minuter till ny. Jag tar engineer. Ni har en bakom er. Oh, kul. Han kommer en från skådbyken nu. Ja, oh, precis. Abbot! Det fixar de, eller insinuerar de att du att de är töntiga. Okej. Okay. All right. Jag tror inte han insinuerade så mycket som säger det rakt ut. Okej, vi har fått en ny Sandra på ett ställe här. Den står ju så där bra. Jag kan dra ut en Sandra. Ja, någon vill åka harasser med mig? Ja, det är siffrorna i bakgrunden. Men vi ska vi ta för mig. Jag skulle gärna ha i alla fall en gunner till Sandrun också. Ja, visst. Eller två. Det är väl Håkan. För jag älskar min harasser. Vill du hoppa in, Håkan? Jag står på sitt Pontus, jag kan åka med dig då. Jag backade efter dig. Bättre att åka med... Jag kan åka med dig, Pontus. Luftvärn. Jag har en luftvärn i Sandrun. Jo, men den är inte riktigt som en Skyguard. Eller ska jag ta mig bort ditåt då? Och hoppa in den? Annars tänkte jag dra en Skyguard. Eller jag kan dra en Prowler. Skulle kunna spara den annars och hoppa in, för alltså jag tar gärna en till Gunner i Sandrun och så vidare. Men det är upp till det. Vad säger du? Jag sparar lite resurser då. Så, jag kan ta och deploya Sandrun, så borde jag kunna spana på dig. Ja, den. Vi har någonting bakom klippan på väg. Reagerar folk i harassers. Oh crap. Där har du en tank. Right. Ja, vi kan inte göra så mycket, men vi kan ju ge lite assistans. Jag fick en bonus, jag fick en! Ah, awesome. Sandra, bara raka på. Nej. Ja, en springer. Ja. Oh shit. Åt sydöst. Han lägger mig inne där. Luften. Ja, där var bakåt. Vad blir det? Norrut. Fuck it. Jag kan inte skjuta på den röda så fort. Kan du deploya den här? Den. Eller, nej, du hade ju repair. Vänta, stå. Ja, jag har repair på den. Påminner mig om att aldrig reparera dig igen, Pontus. Oh, jag såg en plutt på minimappen. Precis, vad blir det? Nordöst om oss.
Small call som inte är någon jävla LA som kommer C4 och sånt. Det är en kille som är på väg upp och jagar honom, ser det ut som. Han är inne i basen. Ja, det är han. Ja. Ja. Nej, de landar på basen. Och där har vi en också. Okej. Taket till vänster, Klausen. Där. Sight. Sight, ja, precis. Ska jag backa upp och få bättre läge? Jag tror jag behöver mer ammo till min bössa. Eller är det att den har 1000 någonting? Okej, nu har jag kanske inte bara 272 extra skott. De borde fixa det där någon gång, ja, tycker jag. Det gör de. Ja, yeah, jag tycker vi kör ner, eller? Jag väntar bara på tur tillsammans. Vi gör rakt fram. Haha! Track. Kom igen. Fucking hate this shit. Bakom oss. Ja, precis, jag ser. Åh, skitsamma. En träff. Nice. Skitsamma. Nej, jag tänkte. Vad fan har du satt i point igen? Ja. Ja, där. Okej. Okay. Ja. Här är jag på ett stort berg. Det är så jävla drygt. All right, bakom. Där, ja. Helt omklassad, 180 grader. Den där bakom klipporna längre åt vänster. Nej, inte ens tack. Fullt ös, eller? Västerut har den galaxien, precis. Okej, vi ska ner här alltså. Okay. Hur gick det där från buss? Awesome, eller hur? Det gick ju skitbra. Nej, det finns en del. Det där såg hemskt ut. Det där var awesome. Men det gick förvånansvärt bra. Ja, det var vackert. Det var riktigt jävla vackert. Den snurrade väldigt mycket. Ja, det gjorde den, men jag landade right. Precis som jag skulle. Var är en bra position att ställa den här? Jag tar runt och ställer mig på andra sidan tornet, tror jag blir bäst. Ja, det finns ju en liten footpath som går upp för den norra vallen. Ja, det är förskjutad. Ja, de här gör ingen skada mot sådana. Jag har märkt det. Kruxet är ju å andra sidan att här är den ju rätt så... Där har vi ett torn. Jag kanske inte ska vara alldeles för hagalen, men jag får ingen EXP av det här överhuvudtaget. Vi har sight. Nord. Okej, okay. Ja, ni har en torn i grejer. Där har ni en som bryter precis. Okay, tornet ja, nedanför Klausson, det är du skjuter på. Överallt här. Fick han. Snyggt. Okej. Okay. Lull, jag kan dodge, det kan inte du. Alltså, what the fuck. Det gick skitbra ju. Brinner som en jävla... Men lagar då? Ja, nej, jag bytte ju aldrig. Jag måste till Söndren. Ah, vad fan. Ja. Där har vi en sån som skjuter på oss. Och där fick jag slut på ammo. Nere på sista 30. Den. Oj. Andra. Ja.
All right. Då ställer vi oss någonstans och sen så anfaller vi. Jag hade tänkt det. Vill du? Jag tror Siden siktas in på oss, kanske? Ja. Yeah. Vill du åka med, Emil? Jag kom lite närmare då. Kom lite närmare. Kom lite närmare. Kom lite närmare. Kom lite närmare. Lite till. Kom då. Finns en till. Den är deployad. Så. Han kommer över basen nu, från basen på sydväst. Han kommer smyga här precis nu. Han smög nice. Överhuvudtaget. No sir, he did not. Yep. Down for counting. Två till här på väg. Okej. Ska undersöka om den södra generatorn går tal. Kör vi på den? Okej, vi kör på den eller? Ja. Det är någon i tornet ovanför er. Vi har B. Jag vet inte, det är någon annan som har tagit B, men den är vår. Holy shit. Henning, ja, det är snubben som tar A nu. Var sitter snipern här någonstans? Oh, det gör ont på mig som fan. Ja, jag kommer, Henning. Var är du? Där är det. Bara mata på, du ska få damma och packa också. Kan vi ta ut killen där uppe? Han är lite... Tack. Okej, okay, rassen kan man gärna skjuta på för den gör ing. De har dratt en lightning. Okej. Vasso, du kör. Ja, du kör bra. Då fortsätter jag köra såna här. Ja, de kommer säkra generatorn. Jag har skjutit oss från A nu. Fan. Fan var det där? Det var en ingenjör som kom ner och slängde miner under den. Nej. Jag försökte skjuta ihjäl den, men det gick inte vem. Det är rätt svårt att göra det när det kommer någon som är så lagom målmedveten. Mhm. Det vet jag, för att så jag gör skitmycket. Alltså? Yeah. Ja, han tog mig. Två visslarbar. Yay. En. Spring in en. Ah. Ja, jag är nere. Ja, kan inte använda den på en minut. Då ska vi se, då kör jag med i soffan.
Yes. Kom då. Fuck, lite lövre! Helvete vad nära! Ja! Jag rammade honom med min podd. Jag tror de är sugna på att ta tillbaka lite grejer här. Excellent. De är på väg mot... vart fan är jag? C emellanåt. Jag försöker. Nej, jag vill se också. Men... alltså... Okej, lys. Sagt. Tackar. No problem. Crap, de tog mig. Tack. De är jag här igen. Fuck. Okej, spawnbiken nere. Vi kan börja med vad fan är det som händer? Ja. Där, ja, ta. Nere. Jag har fått syn på en Sunday i, på vägen. Hallå, killar! Tjena! Tja! Hej, hej! Hallå! Sorry, det är in en heavy någonstans bakom er, inne i byggnaden vid trappan där. Två incoming! Tack! Aj, ont! Fuck, där var en till! Ja, sprang in i byggnaden här. Efter Tossos där. Eller innan. Han kanske? Nice. Ja, nere vid backen. Den är smälld. Den är smälld? Okej, okay, bra. Jag hann inte ens komma till den innan någon sprängde den. Bra. Tack för hjälp. Ja, det var någon annan snubbe som hjälpte mig, men tack lika väl.
Okej, okay. Är det lugnt här eller? Identified an enemy gunship. Fientlig liv nordväst. Är det någon som har plåster så mottar jag gärna. Plåster. Oh yeah, stick that baby to me. Yeah. Mag Rider. Nej, nej, vad ska man inte bort honom? Jag kommer, ska jag bara se om jag hittar den där lightningen som var, eller Magrider som var. Eller hade du gällen? Han flydde. Okay. Ja. Ja. Han flydde rejält. Vad sa du? Jaja, nej, nej, jag bara hamnade här för att jag var tvungen att ta mig någonstans. Var det mitt internet som fick en hicka där eller? Awesome. Kan vi inte gå över dem? Måste gå runt dem. Jag väntar på update när jag kommer in snart. Ja. Giggity. Giggity indeed. Giggity. Jesus Christ. Sitter och svarar på typ ett sms och ni är 3 mil bort. Ska jag börja ge eld mot Sunderon? Så, turret på väg upp. Lightning skiftan. En träff. Nej, men vad? Död. Ja, det är jag också. Kan man, ja, ja, jag vet. Det? Jag ska försöka, men de är liksom ute efter mig. Han har inte mycket kvar. Sandra, där. Där, ja. Det står en kvar. Au! Ni har en som kommer från väster. Springer över vägen. Kommer mot dig. Och så får man en halberd i facet. Ja, tyvärr kan jag inte göra så jävla mycket eftersom jag är infiltrator just nu. Jesus Christ!
spånar vi Crimson så länge. Oh, de är så dåliga på att träffa med. Där till slut. Oh, lovely. Ja, det är på kullen rakt söder om den. Däremot hade jag gällt 3 pass med en handgranat, 4 pass med en handgranat. Wow. Ja, jag ska kunna vara med på den för att jag måste verkligen så BB. Jag tycker folk kunde vara lite mer försiktiga med sina sprängämnen på såna här ställen. Skulle vi köra max, eller? Yes. Kör Andy. You have to stand in front of me if I should survive as engineer. Stand a little bit in front of me, please. Goddammit, see now I'm dead. You have to have space behind you, the engineer. Tre. Ja, jag kan köra en också, men då har ni ingen engineer. Ursäkta. Jo, jag vet. Jag åkte ner fort så jag bara gick. Ja, jag är med död. Ja, det är det också. Ja, där rök jag. Förhoppningsvis så kanske man har inspirerat de andra här så de inte bara sitter och onanerar i spånen utan faktiskt gör lite nytta. Ja, där kanske vi gör lite nytta, ja. Well, too late. Too late för min del, men... Stackars Heavy, han har hur många som helst efter sig. Oh, Sandra. Sandra. Ser inte ut att bli långvarig. Lys, det ligger en max här nere i backen. Vad sa du? Här nere. Backen ligger en död max. Tror han väntar på en res. Den där sandyn mår inte bra nu. En eller två, tre. Där satt den. Får du på den? Skitsam. Han har fått en chans i alla fall. Ja, han tog den.
an enemy gunship. Fucking hell, jag känner mig lite kluven. Det är folk från alla håll. Lightning här igen. Ja. Yeah. Och infanteri där borta. Plate Nescape, Jig Medicine, Ike Anilin. Tja, jag tror nog att starta om. Ljudet hakar sig. Incoming harasser. Bakom dig, Toss. Han kom inte så långt. Never mind. Det är en Sandro där nere. Sandra är nere. Han bidde C4-ad. Nice. Yep. Brinner. Död. Han ligger två stycken någon... där vid innan. Nej. Nej, men det ligger en. Ligger två där till och med. Nej, nu jävlar tror jag bestämt att jag ska hämta ut flak istället. Något sånt är spännande. Det är lite som att göra med tonåringar. De kommer halvvägs och sen nej. Som sagt, kan vi införa tropp och spread på podsen också?
Ja, men då hade det ju inte varit så lätt för folk att känna sig Top Gun och farma. Nej, just det. Jag glömde det. Förlåt. Nej, men alltså, liksom, killen är liksom 1000 meter upp i luften och liksom precisionsskjuter mig på marken som Max liksom. Det är liksom... Ja, ah, men för fan. Ja, ah, precis. Yes, jag kommer bort igen nu. Ligg kvar, Tossoth. Ser min max-timer uppe så jag kommer faktiskt... Eller okej, jag kan accepta den. Man får vara snäll. En sniper någonstans, au. Ja, yeah, han är uppe på... nordväst, andra sidan bågen. Han har satt något kul på mig, så håll lite koll på mig och var kulorna kommer ifrån, så ser ni sen till slut. De har webbradio i huvudbasen där de sjunger på Fleetwood Mac. De sjunger alltså med i sången. Det hade kunnat vara okej att se en fredagkväll. Ja, nu är det torsdag. Jag säger att folk börjat få semester, men ändå. Ja, i och för sig. Har vi rensat upp skyarna lite? Ja, vad fan, det är ju semester. Ja, för vissa, jag börjar inte semester förrän Simon. Ah. Men då kan du ju ta en föröl. Alltså, faktiskt, jag har en grogg på bordet här, men... Men det avgör ju saken. Jag är snart tillbaka, jag ska hämta en öl. Lyckost och lyckost, fassan gick ju på denna veckan, om man säger, så han har redan varit ledig en vecka. Finns en infiltrator här. Boing, sa det där. Boing, sa det igen. Alltså nästan så jag skiter ner mig. En sniper som kan inte snipar. Det gör ditt yrke heder. Men jag skjuter med jävla 50 kal och jag sätter det i huvudet på dem hela tiden. Men de dör fan aldrig. Jag har inte dödat en enda nisse ännu. Jag sa inte en rådslande. Idag. Okay. Hittar ni snipern där uppe eller var? En sajt. Yeah.
Och så vet Emil, så expanderar Cone of Fire på de där och gör med och skjuter. Jag tänkte att de var sådär jättelångt bort. Pang. Här borta, österut. Ja, problemet är ju om du skjuter, säg tre gånger mer, eller dubbelt så mycket mer eller något sånt där, men du träffar en femtedel av skotten. Mm, jo. Ja, när de är nära. Och lite där som var poängen med den balansändringen, att göra dem, göra dem sämre på distans, så att Skyguarden fick den nischen istället. I och med att den fick en boost i pro... Jag kan inte göra skit vad den kommer på. Toss, har du lite ammo? Den är röd. Tacks. Där vill han lägga. Låt bruta max ut ändå. Fan, då kommer jag ändå köra upp här. Jag minerar lite. Och nu har jag minerat eftersom man inte kan ha så mycket miner. Tackar. Yep. Yep. Se om ni kan lura upp han för vägen. Jag har ett par miner där vid. Med slarvar. Ja, men kör en. Ja, men kör uppåt hit då, din fegis. Line of salt rakt över gatan. Ja, ni har sett honom. Och där kom Top Gun. Fan vad jag hatar dem där. Ja. Woho. Och antiinfanteriton uppsatt. Jag har sett en. Har ni tagit engineern? Magriden är död. Nu är han död. Gott. Eyes on enemy aircraft. Tackar. Hostile in the air.
Jag får dra för idag faktiskt. Ukiduk. Guten Nacht. Guten Nacht, meine Herren. Nej. Vi hörs i dagarna. Ja, det var. Jag ska bara springa och hämta på miner. Runt hörnet, engineer. Jag tror han springer mot mig. Snyggt. Jag kommer till när jag börjar springa om. Det ligger en beacon österut. Jag springer efter min dammopack här, Henning, vill du ha det? Okej då. Kan du ta kolla om du kan ta den där? Vad gör jag? Ta vad då? Du ser den. Jaha, ja, beaconen. Ja, beaconen där. Yes. Den är död. Det var ingen med dig. Jävla minor. Fan vet. Okej. Skulle det varit bra med en Sandor dock, för jag skulle behöva byta loadout personligen. Som håller på att ta Rush. Jag kan springa och hämta en. Rush nu, biolabbet. Det gubbs upp trappan här. Lite mögel. Emil, du har en brinnande jäkel där borta. Ah, han gick ner för landning.
impressed. Good work. Skulle vi dra ut en Thunderer? Ja, men vad fan? Mm, men de tar av. Ja, därav svordom. No, they don't. Jag måste vara med och ta den. Jag behöver 40 XP. Mm. Var? Ja, stå inte för tätt ihop. Så nu har blivit... Jag har blivit förbannat poppis bland dem och Cloakia springer in i en klunga av oss, lägger en mina. Även om de dör får de ihjäl massa folk. Yeah. En hel så fun fact, gissa vilken faktion som inte kan göra så med sin mina. Ja, just det. Mm. Mm. Och det roliga var att förr i tiden så var våran bättre, vad ska man säga, i den vinkeln när den faktiskt träffade. Eller så som den gjorde lite mer skada och mycket längre distans. Sen bestämde de sig för att nej, den ska ha samma range som de andra, men en tredjedel av området. Yeah. Logik. Jag kan ta en. Han som inte är en max. Jag kan plocka ut den, jag gör det nu. Okej. Min är inte så speciellt rolig så... Har vi dedikerade engineers? Ja. Okej, okay, i så fall byter jag till flack istället innan jag går in. Kan du deploya? Står att jag är i no deploy area? Ja, du måste flytta ifrån cab-punkten. Ah, just det. Ja, ja. Mm. Du kan inte deploya för nära cab-punkter längre. Sådär. Sätter någon en waypoint eller har vi det? Vi tar dem A igen. Fuck it. Maxim att det var en söndare där uppe. Nej, eller? Ja, var ett ord. Eller är... Ja, till vänster finns en Sander, ska vi ta den? Det tycker jag. Nej. Men jag vill! Men jag vill! Ja, här har vi en rakt fram. Ooh. Bäst ni tar den där Sandra nu! Av engineers. Härligt. Vända. Ja, ah, vad snyggt. Okej. Okay. Men. Ah, sorry. Hela 89 km i timmen. Wow! Whee! Shoot! Jag siktar på den, jag siktar på den. Inte född. Ska vi bara rakt igenom eller ska vi... Ja, generatorn måste ner först. Så jag ska vara jobbig mot dem. Jag minerar deras vehicle pad. Det är inte snällt.
Jag säger jag ska knäcka deras sköld först här, bara så att... Jag springer in mot B. Är det fortfarande värt att ha fractures eller ska man byta till mercies? Så, det är minerat. Så försöker någon dra ett fordon så kommer de få en överraskning. Men så vad fan vill han? Han vill nog idka samlag med dig. Ja. Men alla vill idka samlag med henne. Det är det han är till för. Det är hans hattar. Precis. Jag är på väg åt ditt håll, Toss. Om du kan ge mig lite så mysig healing skulle jag uppskatta. Där borta var det, jag trodde du skulle komma från andra hållet. Ja, här jag har stängt det stället men jag slipper, du riskerar att få ett helt... Där, jag slänger lite bullet med. Ja, tack. Och står du inte för nära generatorn när den smäller? Nej. Nej, jag ska försöka låta den. Alltså, den här, vad heter den, T5AMC är rätt mysig faktiskt, ändå på distans. Den lite mer långsamskjutande karbinen. Tio sekunder kvar. Jag vågar säga dörren öppen, faktiskt. Ja. Yeah. Ja. Yep. Ska vi flytta sanden kanske? Ja. Det var ypperligt, skulle jag säga. Jag ska försöka mig på att ta den andra generatorn med. Och ta A på vägen. Sa du vid andra dörren, eller vad sa du? Jaha. Bakom B, huset ditåt. Det var B mot väg. Oh, vad nice denna bössan är ändå, att jag inte gett den en chans innan. Ja, yeah, det sitter någon i jättetornen. Jag tar mig upp där och bekämpar. Ja, den är nere. Men han är nog kvar. Nej, det är han inte. Gutt, gutt. Alltså fan. Fan, kommer han upp dit? Om du, vänster där. Du står här nu. Vänster upp. Och så... Ja. Kan bli lite svårt. Annars ta här där jag är. Plane. Kom upp där. Ta följ vägen stort för nu. Bara ja. Här. Precis, exakt. Men Livas har kommit tillbaka mot A. Okej, jag kanske kommer upp där nu bara för det. Precis. Det är perfekt. Det är väldigt bra ställe. Men kolla, den står i luften. Oh!
Det sa bara tjuffpang så var jag död där. Asså. Jag vet inte. Jo, men det var massvis med skott samtidigt och väldigt många av dem träffade uppenbarligen mig i huvudet samtidigt. Sight. Men lagga mer ditt monster. Vad var det? Och jag fick en kill assist för den siden med. Alltid roligt. Ja, yeah, han var väldigt lätt att skjuta ner. Det hade du kunnat göra med en karbin. Han satt fast i luften. Vad var det? Vad trodde du var jag hade? Ja, jo. Men jag menar att i och med att jag tog killen, om man säger så, jaja, så menar jag att du hade kunnat göra också. Jag hade inte behövt flacka honom. Nej, det där är en... Han är död. Rakt ner i marken. Ja, är nu i vår ägo. Okej, han kommer... Han jumpar över. Han kommer C4. Han hoppade ner, du är Vassor. Ja. Fuck, tog han vägen. Där. Okej, den där var ju taskigt av honom att laga den där. Puss. Ja, och på tal om det så blev jag BR22. Och där avled jag. Eftersom att T5 AMC är inte så bra i den här kamp. Jag vet inte, de håller på att stjäla A. Titta fram då. Kom igen, titta fram. Du vet att du är nyfiken. Du vill titta fram. Mest överraskande den allting. Hoppgrejen funkar inte när jag sprang på den. Jag blev skitfån. Precis. Aha, då fattar jag. Jag tänkte hoppa bort. Är han kvar där uppe? Nej, han måste. Jag antar att han är död. Han är död. Kommer på max health och tog honom i ryggen medan jag distraherar. Han är borta vid jumppadsen. Vill du ha reparation? Då ska du få det. Shield generator critical. Mm. Löp den där med jag lägger till här uppe. Det är någon vid... Ja. Sander. Oj, vad dog. Oj, vad han dogade dog. Jaså. Han har packat det utanför. Sandren ser ut att vara i dåligt skick bara. Det är en heavy och en sniper här. Så jag kunde inte ta dem. Dog den nu eller kunde den rädda? Yeah, den är död. Då behöver inte jag springa dit.
Pontus. Mm. Thank you. Amen. Ah, ja, jag tog den åt dig eller något. Generator destroyed. Ja. Yes. 10 sekunder till kapp. Dankeschön. Oh shit. Stället vårt, jag springer och fixar norra generatorn på Booms. Rawr. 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 Jag kan byta till återuppgör så länge. Oh, vi har en harasser utanför muren här vid mig. Ooh, kul. Precis söder om det här tornet. Nej, det var en sån. Jag har svårt att se skillnad mellan de ikonerna, skyller jag på. Jesus. Generator repaired. Jag kan inte byta front och ta amp station eller? Vi är ju avstängda. Ja, men vi kan fortfarande capa grejer. Problemet är att om 2 minuter kommer vi ha snormånga VS i röven på oss. Klart det går. Ja, men det är klart det går. Jag menar bara se slaget vid Vishna i andra världskrigets utbrott. Drygt 700 polacker håller tillbaka en styrka om 30 000 tyskar i 3 dygn. Så, ja, tänk som polacker. Ja, och 60 år senare jag får dem en låt av Sabaton uppkallade. Precis. Jo, men sen ska det tilläggas att Polen blev fortfarande invaderat. Ja, vad... Jo, men överhuvudtaget 700 Polen. Mot 30 000. Och de där polackerna pallar ändå att hålla tillbaka tyskarna i 3 dygn. Var är han? Var är han där? Ja! Oh. Kejla! Vad fan? Jag vill ha honom. Vad fan håller du på med din jävla stannkrabba? Fuck! Spana flyg, du vet, jag är anti-air tillfället. Har vi någon? Jag behöver en priest. Nej, nej, jag är död, Heavy. Kan inte jag sitta på dig och vara typ din turret eller någonting? That would have been... Nej, det är salt, det är salt. Jag ligger under plattan, nere vid vägen. Ja, Marco, men det kanske han är bakom generatorn. Så jag skulle kunna skitsamma, strunta i det, jag tar något annat. Eller behöver... Jävlar, yeah, minigönen kommer fram. Jag tar nog gärna en restfest. Eller vi har ingen medic. Ja, där dog jag. Kanske.
Inte uppe för tillfället, nej. Nej, okej. Okay. Ska jag springa och byta? Beror på hur mycket vi behöver max just nu. Är det någonting på ingång? Jag kan ju ta ut en ny max, det mesta jag sparar gärna infanteriresurser. Ja. Beror på var du är någonstans. Vi är B. Ah, skitsam. Ja, det gör vi nog i sinom tid. Nej, jag ska nog logga för ikväll, tror jag. Yes. Okay. Vad fan är klockan? 10 eller 11. Men är sent nog för att jag måste ta och logga snart med. Ni har ändå jobb imorgon med. Oh, lightning på ingång vid min port, lät som. Jajamän. Yes. Har någon sett något? Lightning och C. Vi har en tank inom. Ha! Fick han! Ja. Är du där jag är? För jag sitter på ett ammopack just nu. Ja, jag kan... Ja, där är du. Är det skönt? Ja, jag väntar på att det ska häcka. Kläcka sin kyckling. Precis. En ammokyckling som springer runt efter mig. Det här var ett fucking awesome. Att jag överlevde det där är fan inte sant. Vad fan är det, Henrik? Jag skulle vilja kalla det ett mirakel. Var är du någonstans? Där är du. Jag är på väg mot jag B. Jag ser det, jag ser det. Ja, jag ser där. Det. Tack. Ja, det var väldigt nära. Jag hoppade ner till Sandrun och ställde mig och sköt på den med fractures på golvtaket. Jag kom på att det inte alls var en bra idé, speciellt nu som jag redan har tagit rätt ordent med fallskada. Sen gick jag ner på sidan. Det funkade ju. Då hoppade alla ut till Sandrun. Jag hade helt 3 pass. Jag fattar inte hur jag överlevde, speciellt den sista mediken. Liksom, jag hade liksom en bar kvar. Den är död sedan länge. Jag tror någon sköt på mitt turret med en AK. Nej, det är någonting. Den här styrkan på 7 börjar bli lite liten nu. Ja. Enemy ATV spotted. Yep. Yes. Dead. Är det du som gör rökgranaterna, Svarvar? Nej, det är inte jag.
The enemy has heavy armor in the air. Thank you. Nej. Ja, nu kommer de norrifrån. Visual on a hostile Sunderer. Snyggt, här har vi ner för glipa. Ja, kör den ju. Nu group deployar någon där borta. De är på C förresten. En harasser i backen. Död. Han gick ur sajten. Yep. Vad hände med den där Sandron vi ser? Heavy, rakt fram. Jag behöver en slårboll. Ja, vad är du då? Under dig. På väg upp. Under. Ja. Shield generator critical. Thank you. Okay. Engineer på vägen. Ja, någon tog den. Ja, han är död, men generatorn behöver jag hjälp med att ta tillbaka. Yes. Akta, det är en kill uppe på tak. Okej. Okay. Generatorn va? På plattformen uppe vid. Ah, okay, två okay. Stycken. Jag har gett dem lite. Står det någon inne vid generatorn? Nej, han är död. Så den ska vara lugn. Men, den ena fick ju den andra. En minut kvar så det är lugnt. Ja, en är kvar i alla fall. Det är... Ja, vi har en harasser för dig. Under dig. Nej, tas inte kvar kanske. Nej, jag är uppe vid A. Jaha, okej, då är det buggat. Du ser ut som att du sitter i tornet för mig. Ska vi se, jag slår dig bakom. Okej, bra. Ja. Hello. Ja. Oh, shit. Och punkten är våran. Yeah. Jesus Christ, jag har ingen ammo. Jag behöver ammo. Tack.
Jag tycker om när du är sån här Henning, du är bara en enda stor EXP-bot liksom. Slarbar, kom upp i tornet. Ja, snart. Nej, vänta, jag är bakom dig. Okej. Var? Höger om dig. Stå här uppe. Bakom dig. Där. Där. Är det någonting nere vid kullen här eller? Ja, där har vi den. En styck. Det är en magride ute i öknen där. Ingenting jättehäftigt. Det är någon healer här i närheten. Yes, vi ska se vart det är du. Precis ute vid stora porten. Den södra porten. Norra generatorn är reparerad. Och jag har syn på en Sunderer. Kan vara på väg att flytta sig, kanske inte är den. Tack ska du ha. Den deployar. Minor ut. Var är detta? Jag vet inte vad du är. Mitt Sunderer är borta. Okay. Han är borta vid generatorn. Den fast Sunderen är skräp nu. Ja. Och jag dog, så där sätter jag punkt för kvällen. Okej. Okay. Nästa vecka är man ledigt på fredag. Då kan man vara riktigt oansvarig. Okej. Okay. Ska vi pusha som ett huvud eller pusha åt andra hållet för en del? För nu är det ju lugnt här. Nu är de på generatorn igen. Yes. Godnatt, mina herrar. Godnatt, godnatt. Så jag kan ju play in med mig. Bra. Japp, japp. Tyvärr kan jag inte hela dig, du måste dö först. Nej. That's not a very good tactic, is it? Det är om det funkar. En taktisk manöver. Ja, precis. Låtsas dö. Precis. Är du där uppe? Är du är på väg? Ja, det är lugnt. Det var ingenting farligt här. Jag fastnade uppe. Ja. Varför planerar du då det? Gå på snäll. Det är mitt tips i sådana här lägen. Jag kan ha hört ett blyurp. Det är någon på taket. Ja, han är nere vid sidan. Där. Ja, det var med oss. Oh, det lät jag honom. Eller var... Nej. Där. Jag tror han ligger kvar, så om du vill ha experience. Vi fick en till där uppe också. Jaha. Och en här nere med, plane. Ja. Vad gjorde vi? Gick vi tillbaka eller gick två vi... Två TV på väg och en harasser. Yeah. Oh Jesus Christ, en jävla harasserkolon. Shit, jag ser dem med den här killen. Jag kommer till nu. De har en Sunderer som de plockar ut, den är på väg hitåt. Jag har slut på ammo. Ta den här jäveln. Bucket. Vilket perfekt läge att ladda om. Jag dog. Thunder på G. Jag ligger här. Har någon ammo? Ja, ligger här nere vid oss. Yes. Ja, lite grann. Tack. Det där fick jag bara 3 XP för. Jag kan gå och bli lite mer skadad. Nej, jag tror det där systemet är buggat ibland. Problem för att man XP fortfarande. Du slår, jag hör av mig imorgon om tid med flytt och grejer. Nej, just det. Ja, gör det.
Yes, men gå ner på Rikard. Så bra, Rikard. Tack så. Glöm inte att ha en Galaxy fight sen. Oh. Mm. No. No guts, no galaxy. Den heavy där nere, hör ni. Den där möter vi upp. Men jag är ju värdelös på sikten, sådär ja. Bara kör på, jag har lagt ammo jämte dig. Det är en till heavy längre bort och det kommer en till någonting fort. Ja, den här flash. Han kör rakt mot oss här. He's coming right for us. Där. Fan, jag skulle ha haft ett annat vapen. Jag går och späckar om, hörni. Jag kommer tillbaka. Ja, kom då, kom då, kom då, kom då, kom då, kom då. Eller ja, i och för sig, om de kommer nära lite så. Närmare, lite närmare, lite närmare, lite närmare. Nej, han vill inte komma. Jag åkte åt andra hållet. Ja, yeah, jag tror han flydde igen va? Eller? Hostile light assault trooper spotted. Där! Enemy medic spotted. Okej, han sitter i sin... sån där nu. Ja. Ja. Där du. Du har ju din skjuta jättefort och gör jätteont. Vad behöver du mig till? Och det är för grotta. Ja, det var så. Ja, vi pushar nu. Oh. Are we gonna hold one here? I think it's best just to hold the two room. Go walk anywhere near there and we'll just overstretch ourselves. Vi har fler kulor där nu. Jag springer in och tar tillbaka dem. Hoppas jag. Där satt den. What the fuck? Vem bakom stenen här, Ning? Ja, jag märkte det. Jag behöver dock reparation nu. Häng på mig då. Jag kan tyvärr inte reparera dig, men... Nej. Kan försöka täcka. Jag är död. Jaha, då kutar jag upp. Är du på kullen? Nej, inne i basen igen. De är... Okay. Vi rör oss tillbaka. Oj. Oj. Ja. Satte de bara på liksom dra varenda harasser och flash de kunde liksom åstadkomma för att köra förbi oss och köra in och ninja kappa. Det är ju nästan lite gulligt. Ja. Det där var jag inte reagerat på. Det var en infiltrator, jag såg det. Och tog han vägen. Fuck, jag hörde honom. Plane, du är på väg åt vilket håll? Där han var uppe vid. Nej, jag tog en kille där bara, jag tog honom. Det är en till uppe på kullen. Och sen är den närmare basen. Hur smyger man på en infiltrate som Max? Fan, han är super skott. Jag trodde det var en av er.
försöker... Jag är i basen nu. Men jag leker katt och råtta med en sniper här också. Det... Jag har ingen självrepair så jag är lite... Fuck, där kommer en sån. Okej, okay, är vi väldigt pressade här eller? Ja, det är vi. Okej. Okay. Ska jag försöka komma ut dig, Kayla? Okej. Slabbar, jag tar dig. Perfekt. Eller jag tar inte. Ja, vad fan, du kör sån. Ja, men det hörde inte jag. Behöver du någon som kittlar dig på alldeles rätt ställe? Ja, jag är här med er. Yes. Yes. Alltså det är helt sinnessjukt. Ja, hur fan gick det där till? Det var ingen som sköt på mig. Jag blev poddad utav en egen moskit. Okej, fan vad många de är. Ja, nu sprang de upp typ 4 för trappen. Det känns som om det är fler. Show me what you're made of. Oh, Marcus, kan jag få Crimson... Crimson Bluff Tower. En som Bluff Tower. Nu ser jag dig slarvar. Det är tornet vid... Alltså bara rakt söderut om man säger så. Ja... Jag står där. Kan. Precis angränsande, det gröna området. Ja, förlåt. Ja, nej, det behöver du inte göra. Jag fattar inte att han vill ha ner mig till en ny värld eller så. Ett område. Ska vi se om vi kan få ut den bara. Men vad fan, där kan du utspåna. Jo, nu kan. Du driver med mig! Lagg! Spike på det också. Okej, okay, kom nu. Ja, jag är där.
Vad ska vi göra här? Ut på... Nu? Too late. Var är du? Biolabbet i närheten, ta det istället. Jag kan inte vara där, det blir, jag blir beskjuten. Okej, jag är död. Så biolabbet? Okej. Ja, yeah, too late. Jaha, Crimson Tower då? Shit, jag ställer till 100 attack.